Varmt välkommen tillbaka till fantasy -tuben. dags för omgångens rekar inför omgång 28. Nu är det bara tre omgångar kvar, så se till att inte missa dina byten och missa och tänk efter lite vilka spelare som du vill få in. För nu kanske man inte går på lång sikt, eller det gör man ju naturligtvis inte, utan vi kommer gå på kort sikt vilka spelare som än är intresserad av. Så. Jag kommer tipsa några spelare, målvakter, försvarare, mittfältare och anfallare. Precis som vanligt och precis som vanligt så får du jättegärna gilla. Jättegärna prenumerera om du inte redan gör det. En liten shoutout också till min fysexa i Kumleby som jag har tillsammans med Niklas. Hoppas att ni får ett riktigt, riktigt fint höstlov. Nu så snackar vi lite fantasy och spelar istället och eh, om vi kikar lite här på några spelare så ser vi Nordfeldt 5,8 miljoner, Elfsborg, Norrköping, Halmstad BK. Elfsborg är en lite lurig match här i 28an men samtidigt är ett Elfsborg som släppte in fyra mål och som spelade i Europa så det kommer vara lite trötta ben så det behöver inte vara fel eller att eh, ha Nordfeldt för överlag så tror jag trots Älvsborgs matchen som kanske är den lurigaste av dem alla så tror jag ändå att eh, det finns goda chanser att få flera nollor av Nordfält de kommande tre matcherna. En annan spelare är ju BK Häckens målvakt Peter Abrahamsson. Nu eh, trodde jag aldrig jag skulle komma dit att jag rekommenderade en försvarsspelare i eh, BK Häcken. Men här har vi Abrahamsson. Han har haft eh, två stycken nollor de tre senaste matcherna och eh, sist blev det ingen nolla men ändå fyra poäng med lite räddningspoäng. Så stabil på räddningar och annars nollor och då kan det ju bli riktigt höga siffror också. Så får man träff så är Abrahamsson ett intressant eh, spelare och eh, det är ju spelschemat också som gör att man är lite extra intresserad av Peter med Halmstad BK, och guys och Kalmar FF. Avslutningsvis, Djurgårdenskeeper, Rinne, 5,9 miljoner. Det är ju framförallt allt för schemat, men man känner att man tar en ganska stor risk när man rekommenderar en spelare från Djurgården. Men jag tror nog fortfarande att Rinne är första keeper där, så man ska nog ändå känna sig hyfsat trygg. Men han har haft lite skadeproblematik, men de spelade honom trots vissa små skavanker senast. Hoppar vi fram lite till backarna så är Tykosen, Tideman Hansen gjorde väl mål senast, men jag tycker fortfarande att Tykosen är det lite spetsigare alternativet, men fortsatt så tycker jag ändå att Tideman Hansen är det lite stabilare alternativet bonusmässigt och eh, som sagt har samma schema som eh, Nordfält för de spelar ju i samma lag naturligtvis i Gnaget. Eh, så det är klart Tykosen, Tideman Hansen är okej okay val, men det kanske inte just nu man vill ta in en försvarare från AEK. För det finns stor chans att Elfsborg ändå lyckas göra mål på Gnaget. Men Gnaget är en stark defensiv. De har visat det genom att hålla en hel del nollor här på slutet. Och eh, statistiken backar också upp att de är ett otroligt defensivt starkt lag. Ett annat lag som inte är så defensivt starkt är ju Brommapojkarna. Men jag ändå en försvarare med här. Jensen 5,3 miljoner. Det är framförallt Kalmar, IFK Värnamo. Två hemmamatcher för BP. Jensen, jag tror han hade över en halv expected assist. Så han är involverad, han är med där och blir en nolla och en assist. Så kan det bli 9, kanske till och med 10 poäng med lite bonus på honom så det är framförallt den sista matchen som är lurig där mot Malmö FF. Ma äh, Men det kan ju också vara svårt att veta för Malmö kommer troligtvis redan vara seriesegrare där. Kommer de vila spelare? Kommer de spela starkaste elvan? Inte helt säker på något av det. Och apropå Malmö, Jansson 7,5 miljoner. Vi får väl reka honom för det är svårt att andra backa just den här omgången som man vill ta in. Men Göteborg hemma, borde Jansson spela för att äh, han äh, är så given och nu när de ska spela hem guldet så kommer de inte vila Jansson, det kan jag inte tänka mig. Sen är det Hammarby och BP, vi får startelvena i båda de matcherna och vid behov kan du ju bänka honom i någon av de matcherna om du ser att han inte startar. Fram till mittfältet och här är egentligen en stor flora av spelare och framförallt är det ju mittfältare. och jag har ju Larsen 7,5 men det skulle lika gärna kunna vara Rygaard, premiumalternativet. Det skulle kunna vara eh, Agbonifo, det budgetalternativet och framförallt kanske det skulle kunna vara Josef istället som ungefär samma prisklass som Larsen. Det är som lockar, Hamza BK är ett guys som inte riktigt har fått till det på sistone och Kalmar FF så. Tre stycken jättefina matcher och Häcken är ett bra offensivt lag så det kommer bli mål de här matcherna och eh, Larsen han är ju mindre än 1% ägd så jag re rekar honom här men det egentliga valet som jag kanske är mest sugen på själv det är fortfarande Josef som vi rekade förra veckan. Jag har tagit med Tokmak också här, mest för spelschemat VSK, Halmstad BK och Norrköping. Jag tror nog ändå att när de startar om så kommer Tokmak vara en nyckelposition, nyckelspelare i Djurgården och jag tror inte det kommer bli några stora förändringar och jag tror den trio av Gulliksen, Tokmak och Hymmet som var bänkade senast kommer att spela. Men som sagt, avvakta lite också hur det ser ut med minuter och så i Europa nu för det kan ju också påverka sen. Men... Jag tror fortfarande att Tokmak är ett bra alternativ som skjuter mycket och som kommer göra minst ett mål de kommande tre matcherna. Så eh, kanske till och med fler. Men som sagt, Djurgården är i brygga så vi får väl se om de reser sig, men jag tror ändå att den kortsiktiga effekten av ett tränarbyte kommer ändå vara att man jobbar lite mer för varandra, man jobbar lite mer som ett lag och eh, vaskar ihop lite mer, mer poäng, för det behöver man om man ska återta den där Europaplatsen. Traustason 7,4 miljoner. Eh, väldigt svårt schema, men det är framförallt om det är så att du bara vill ha en spelare som du vill ha in just nu. Och den stora rekommendationen är ju egentligen ta in en häckespelare men vill du gå på ett annat lag och en spelare som är på en hel del fasta, som kan ta straffar och så vidare, beroende på vilka andra som är på planen, så är ju Traustason ett fint alternativ också tycker jag. Mål här senast och det IFK Värnamo som kan släppa till en hel del chanser, inte minst på hemmaplan. Sen kanske du vill bänka honom mot AIK, och Djurgården de kommande matcherna. Samma gäller ju egentligen Nyman här. Eh, nästan eh, eh, 1,0 i XG, senast 0,83 XG tror jag. Så han är het, han är framme och eh, som sagt, är det så att du vill ha en one-week-punt, en chansning för en vecka bara nu, så tycker jag att Nyman är värd att fundera på. Eh, det är också Vasic, ett hettat eh, kaptensalternativ den här veckan. 6,9 miljoner, han är ju värd mycket mer än så, så har du inte honom, som jag till exempel, det sömnlösa logiska valet är egentligen bara att ta in honom och eventuellt sätta binden på honom. Det kanske du inte vill göra på Islamovic med tanke på det usla offensiva statistiken som Kalmar har haft. Men de har ändå spottat upp sig lite, blivit lite bättre och framförallt har Islamovic fått lite mål på sistone. Så jag tycker med en matchserie av BP, Göteborg och Häcken, det kommer bli minst ett mål för Islamovic. Så är du nöjd med det så kan du fundera på att ta in honom. Avslutningsvis några tankar om spelschemat här. Vi ser att Gnaget har ju två fina matcher i 29 och 30, men nu är det lite lurigt med Elfsborg, men som sagt Elfsborg, har spelat i Europa. Häcken, jättefina matcher, bara satsa på deras offensiva om du inte redan sitter där. Eh, BP, två stycken fina matcher, men det är ju lurigt när sista matchen mot Malmö, som jag tror, även om de spelar med sitt B-lag BL så har de ett starkt lag Malmö. Djurgården vet vi inte vad de har, Gais har tappat formen. Göteborg har ju ett tufft schema, likaså Bayern. Bayern skulle du sikta på att ta in kanske framförallt i 30 då de möter Västerås. HBK eh, ligger nere i botten och ett jättetufft schema. Elfsborg kanske du vill hoppa på de två sista matcherna men inte borta mot Gnaget så framförallt i 29 som du vill hoppa på Elfsborg. Sirius har ju tappat formen lite och tappat, spe, eller tappat det bra schemat också nu så de kanske ska hålla dig undan. Kalmar som sagt lite husat schema. Mjällby också på väg upp och lite Europakänning. Malmö, Malmö, Peking och en bra match. VSK ett mördande schema och Värnamo. Ja, de kanske vi inte är så jätteintresserade av i namn. Så det var allt för idag. Är det så att du gillar sånt här material så visa det jättegärna om du gillar, prenumerera och kom ihåg att fantasy inte är meningen med livet. Mm -hmm.